Ett konditori säljer praliner av olika kvalitet och pris. Grafen visar kostnaden y kronor för x hekto gram vanliga praliner och x hekto gram lyxiga praliner som är dyrare. 2 hektogram vanliga praliner kostar 34. Felix tänker köpa vanliga praliner för 85 kronor. Hur mycket mer får hon betala för samma mängd praliner om hon istället väljer lyxpraliner? Okej, okay. Så är det k-värde för vanliga praliner. Det är 34 genom 2 hekto, så har vi 17 kronor per hekto. Så har vi y är lika med 17 x då. Okej, okay, så för att kunna köpa 85 vanliga praliner, så dividerar vi 85 med 17. Så har vi x är lika med 85 dividerar med 17, vad blir det? Om det är 5 då. 5 hektogram. Om vi ska titta på hur mycket kostar den för den dyrare varianten. Hur mycket kostar per hekto är ju 25 kronor per hekto. Så den lyxiga kostar ju 25 per hekto. Så för att kunna köpa 5 hekto, så 25 multiplicerar med 5, så måste man betala 125 kronor. Då betalar man hur mycket då? 125 subtraherar med 85. 40 kronor dyrare. Samma mängd, 5 hekto. Betalar man 85 för vanliga, men man måste betala 125 för lyxig praliner då. Så det kostar 40 kronor mer.